OS-hoppet dopad, skyller på sex med sin man. Den franska fäktaren Isaura Thibaut går en kamp mot klockan för att få tävla i hemma-OS i Paris i sommar. Thibaut har testat positivt för den anabola steroiden Ostarin, vilket sannolikt leder till en lång avstängning. Men nu hoppas hon bli frikänd genom att bevisa att hon har fått i sig substansen genom, av vad hennes advokat säger till Ekip, utbyte av kroppsvätskor, det vill säga sex, med sin man. Och att maken i sin tur har tagit en produkt som innehåller Ostarin. Det här låter kanske helt sjukt, men det är faktiskt inte första gången som ett liknande försvar har godkänts. Idrottsläkaren Jean-Pierre de Mondenar säger till OS France att både Tibu och maken behöver testa sina hårstrån för att rent få fäktarens namn. Och det måste ske fort om hon ska hinna till OS-uttagningen ett par veckor innan mästerskapet.